Götenes assisterande tränare Jerker Johansson efter vad jag förstår en skön derbyseger 2-1 på bortaplan mot Skara. Din känsla? Ja, helt fantastiskt. Jobbet som blir så tajt. Jag tycker vi är klart bättre idag faktiskt. Men det är skit i vilket. Det är 3 poäng och det är jävligt gött. 2-1 seger alltså, och men i paus så är det underläge 1-0. Din kommentar om det? Ett skitmål. Brist i kommunikationen, annars så tar vi bort den hörna. Och så går vi inte ut ordentligt heller. Med 2 man på kort hörna. Annars tycker jag vi ska leda i paus faktiskt. Ja, om du beskriver den första halvleken, ni skapar väldigt mycket hörner framförallt. Utan att riktigt komma till de supervassa lägena. Vi har ju några läger, Berre är trots allt nästan igenom. Man gör 5 gubbar och vi har, de dansar alla på mållinjen någon gång. Jag tycker första 30 är vi klart bättre, sen kommer de in i det, vi latar ur lite och sen har de ju faktiskt Söderberg riktigt fast på topp idag. Vad säger ni i halvlek då? Vi säger att försöka vända spel lite mer, framförallt försöka vända ut det på EC. Nu blir det väl mer att Höjer fick ytorna i andra halvlek, vi kom ju runt och matade en del inlägg där. Och sen att vi inte fick fuska de 10-15 meterna vi gjorde sista kvarten i första halvlek. Och sen kommer både kvittering och ledningsmål, rättvist tycker du? Ja, det tycker jag faktiskt. Om vårmatchen kanske var lite orättvist, det här är inget snabbt saker. Och att ni håller undan då, Skara skapar inte allt för många farliga chanser på slutet. Tyckte du var det lugnt? Det är aldrig lugnt när man sitter på bänken, men det är relativt lugnt var det faktiskt. De hade väl inget jätteläge tror jag inte. Din känsla nu då inför fortsättningen, det är inte många matcher som återstår och ni är ett par poäng före lagen under strecket. Fixar ni det här? Ja, det gör vi. Det är ingen tvekan. Till sist, Johan Höjer drog på sig 2 gula precis på slutet. Vad kommenterar du hans utvisning? Du kan få prata med Johan här. Jag tror inte han är så jättenöjd. Det sista kortet, det första kortet kan jag köpa. Det andra, ja, vi njuter av 3 poäng idag så kan vi ta det nästa vecka. Grattis och lycka till. Tack så mycket.